Kalla fakta ser ni om en halvtimme här i fyran som sig bör på torsdagarna. Och ikväll så pratar ni bland annat om att allt fler svenskar sjukskriver sig allt längre. Mm, det gör vi, och det är ju rätt lätt att använda överord i samhällsjournalistik att det här är ett gigantiskt samhällsproblem och sådär. Men det här är faktiskt det. 120 miljarder kronor kostar alltså sjukförsäkringen varje år. Och det, du kan lägga ihop dagis och barnbidrag och polis och försvar och lite till. Ja. Mm. Ett ämne till har ni ikväll också. Det ska handla om resurslöseri, jag förstått. Ja, det kan man ju lugnt säga. Det är ett både märkligt och rätt fascinerande ämne faktiskt. Försvaret bantas ju kraftigt. Halva försvaret ska bort. Och vad gör man då med alla prylar som 600 000 soldater inte längre behöver? Ja. Jo, man säljer inte, man skänker inte bort, utan i huvudsak så förstör man. Okej, okay. Det ser vi fram emot alltså i kvällens Kalla fakta som börjar om en halvtimme. Missa inte det. Nu kommer nya tider. I måndags kväll så delades Aftonbladets tv-pris ut till förra årets bästa tv-program och tv-personligheter. Programmet vi ska se nu tog hem pris för bästa samhällsprogram. Kalla fakta fortsätter oförtrutet att granska och avslöja makthavare och samhällsfenomen. Så även ikväll. Det ska bland annat handla om de metoder som försvaret använder sig av när man vill göra sig av med överflödigt materiel. Ja, allting kostar pengar. Även det man redan har och bara ska göra sig av med. Nästa halvtimme så berättar vi en fascinerande historia om en gigantisk avveckling. Halva det svenska försvaret ska bort. Och vad tror ni händer med all utrustning för 600 000 soldater? Jag råder er verkligen att titta om en liten stund. Vi ses strax. Vad tycker de andra organisationerna som för en relativt billig penning kunde fått detta? Totalt sett för folkhushållet så hade det varit en klar poäng. Vi har behov, men vi står med lång näsa. Välkomna tillbaka till Kalla fakta som nu ska berätta vad som händer med hundratals kanoner, traktorer, bandvagnar, yxor, spadar, kompasser, sovsäckar, brallor, skjortor, kalsonger. Allt det som vårt svenska försvar inte längre behöver. Vi ska berätta hur försvaret tömmer 6000 mobiliseringsförråd. Hur scouter, statsmissionen och andra hjälporganisationer skulle kunna få värdefulla prylar till sin verksamhet. Hur bra det skulle kunna bli och hur märkligt det kan bli. Ni vet ett sånt här läge där man frågar sig, vem har bestämt något sånt här? Det kom ut listor till oss där vi fick kryssa för vad vi trodde oss kunna ha användning för. Bandvagnar 206, bandvagnstransportsläp, boxerlinor, personterrängbil, släpkärra. Det här är ett av scoutförbundens listor. Och då är det, här finns det gummistövlar, regnkappor, tröjor, fingervantar, tält, det finns sår och yxa. Det finns... Vi har behov, men vi står med lång näsa. Ofred kom och männen gick i vapen. Ovän skall förhindras att beträda svensk jord. Det svenska försvaret rustade. Och sedan andra världskriget har skattebetalare pumpat in miljardbelopp varje år för att kunna ställa en massarmé på fötter. Nedslag, nedslag, nedslag. Det är svensk artilleri av yttersta världsmärke som här visar sin styrka. Strategin hängde med ända in på 90-talet. Men efter murens fall och en ändrad hotbild ska försvaret banta kraftigt. Utrustning för 600 000 man ska bort så fort som möjligt. Jag ska packa all material som finns här och tömmer alltihop. Ja. Det är ju ficklampor här och handfat, det är lite blandat här. De är...
tältlyktor. En del återanvändes väl. Och en del blir destruerat. Kikarna kommer väl antagligen att försäljas. För det är gamla kikare som ligger här. I såna här försvarets enklaste förråd fanns allt drygt 30 skyttesoldater kunde behöva. Ja, men det ser ju bra ut. Förrådsmannen Stig Kedemark har hållit materialen i trim i väntan på inryckande soldater. Men nu har han ändrade uppgifter. Tält, kokutrustning, kläder och terrängfordon. Allt ska bort. Det känns inte roligt nu när inte materialen är värt något längre. Utan det... Eftersom en annan har varit med så pass länge. Och... Förr var ju materialen väldigt värdefull. Man skulle ha komplett för allt, men nu... Nu är det inte så längre. Ja, det kommer från hela Sverige. Från Skåne i syd upp till Kosgårdskulle här. Om vi säger att genomsnitt på en 15 långtradare i veckan. Det är bland annat hit till centralförrådet i Arboga som överskottsmaterialen kommer. Totalt är det 6 000 mobiliseringsförråd runt om i hela Sverige som ska tömmas. Nu Ronny till exempel här, han står ju och går igenom då alla kalsonger, sen storleks lägger han dem hela tiden, kontrollerar då den här att gummibandet fungerar, för det är ju inget roligt att skicka iväg kalsonger som hasar ner till knäna. Det handlar om allt från kalsonger, strumpor, spadar, spett och kokutrustning till byggmateriel, terrängfordon och elverk. Totalt finns det nästan 1,5 miljon olika artiklar i försvarets materielpark. Tillverkningsåren varierar, men mycket är i gott skick. Ja, det finns mycket materiel här som aldrig är använt. Och du ser där till exempel ligger det en bunt här. Det ligger med snören om här allerede. Så det är aldrig upppackat någon gång. Men det är väldigt fin materiel det här. Där. Ytterligare en transport anländer. Hälften av försvarets all materiel är nu överflödig och ska bort, och det på bara